men kör nu, det är för lite folk här. Alla de där nere med oss också? Ja. Ja. Där borta också? Ja. Vad väntar de på? Jag vet inte. Yeah, but
jävla sopa! Ja. Ah. Jävla sopa! Sopa! Ställa stötdämparna rätt. Ja. Vad fan är det? Jag gör det lika mycket till.